Hej, välkomna då till Brevens bruk. Här har vi modellboden. Det är rostugnens vänners favoritobjekt när det gäller att ta vara på gamla föremål. Jag heter Claes Ander, jag är ordförande i föreningen och vi har varit igång ungefär 9 år nu. Det finns ju väldigt mycket föremål här, va? Vi kommer aldrig kunna visa allting, men tanken är ju att om vi bara kan tillgängliggöra det här över webben så vore det en väldigt mycket vunnet. Tänk dig själv att man kanske kan komma sitta vid datorn hemma och gå igenom en hel del av samlingarna här. Så målet med det vi håller på med nu är att göra en dokumentation. Vi vill koppla de här föremålen till ursprunget, till beställare, till var de hamnade någonstans ute i världen. Det kan ju vara så att många gånger har föremålen i sig, det vi tillverkade här i gjutjärn, det har försvunnit. Tidens tand tog sitt. Man rev broar, grindar försvann och så vidare. Det hände hela tiden. Men modellerna finns kvar. Och där är det kulturarvet och det historiska värdet. Om vi kan visa och lägga ut och tillgängliggöra modeller på nätet så gör ju det att vi får en otroligt mycket större skyltfönster än att begära att människor ska ta sig då till världens centrum, Brevens bruk och på plats titta på alla sakerna. Naturligtvis tänker jag att den här tillgängliggörandet ska ske över webben så att den databaskopplingen måste ligga under så att man är inne på vår hemsida ska man helt gränslöst kunna komma över och titta på vad det är som finns i samlingarna. Vi visste ju också att vi hade ett behov, och det har vi haft hela tiden, att kommunicera med 350 medlemmar som en gång har betalt en medlemsavgift och känner sig lite närmare modellboden och Rostugnens vänner än de andra. Va? Då gjorde vi helt enkelt så att vi skapade en Facebook-sida. Och det är en sluten grupp. Och när man är med i föreningen så får man då, istället för att få de här mejlbreven som vi skickade ut ett par, tre, fyra gånger om året och berätta vad som hände. Så det blev lite tungt, va? Så att istället så kör vi i en Facebook-grupp nu då. Och det fungerar faktiskt riktigt bra. Som medlem så får man access till Facebook-gruppen. Och svårare än så är det inte. Sen gäller det för oss bara att fylla på med nytt material, lite mer än vad vi orkat göra. Va? Men det är väl mänskligt, vi är inte riktigt där än och vi har startat upp precis. Det är ofta en resursfråga. I en sån här liten förening så är allting en resursfråga. Och resursknappheten, det handlar mest om människor, doers. Vi är inte tillräckligt många för att göra allting själva. Va? Vi försöker, men jag tror inte att ska man upp i nivå och få en rejält stort skyltfönster, då måste man jobba mer seriöst med både Facebook och med hemsida och så vidare. Ett sätt att göra det är att köpa sig fri naturligtvis. Men man kan bara köpa begränsat, för någon måste ha den lokala kännedomen. Det måste finnas engagemanget och den lokala touchen i det hela, annars funkar det inte. Alltså måste vi ha flera som skriver, som fotograferar, som filmar och hjälps åt att lägga in det. De här nya medierna är fantastiskt bra på många sätt. Va? Det är lättare att hantera det nu än vad det var för hemsidor för 15-20 år sedan. Facebook är ju en jättefint skyltfönster också. Men det behövs alltså fler som gör det. Jag har ingen riktig lösning på det där. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Om man vill ha fler besökare till, i det här fallet, Brevens bruk nu då, så får vi naturligtvis jobba med video, dokumentation, databaser och tillgängliggöra det över nätet. Men vi vill ju också få rent fysiskt att folk ska komma hit och tycka det är trevligt att upptäcka den här fantastiska gamla bruksmiljön. Att se modellboden, att se skolmuseet, att se modellsamlingarna som bruket har. Att uppleva alltihopa det här samlat. Det gör ju att det blir ett visst momentum. Man kanske kommer hit för att det finns många saker att göra på en och samma plats med olika innehåll under ett besök. Det tror jag kan vara en bra väg att gå fram och vi kommer kunna bidra med det genom att ha en bra webbplats naturligtvis. Det är alltid kul att kunna byta erfarenheter med andra som har ungefär samma problem som vi har. Så att från vår sida här, modellmoden.nu, det är en bra adress att titta in på. Vill man nå mig eller andra styrelsen och diskutera frågor som just gäller hur man blir bättre publikt och så vidare, så skriv till info
info@modellboden.nu. Det är inte svårare än så. Vi tycker det är väldigt kul att få dela våra erfarenheter med andra.